Volvos maskiner är byggda för att påverka miljön minimalt. Miljöansvar är ett av Volvos kärnvärden och en naturlig förlängning av målet att nå maximalt skydd för förarna. De ramstyrda dumprarna och hjullastarna är byggda i miljöklassade anläggningar enligt ISO 14001-2004-standarden. Alla produkter är miljödeklarerade. Motor, transmission och hydrauliken återanvänds i vårt komponentutbytesystem och är 95% återvinningsbara. För oss är det naturligt att ta ansvar för miljön, vilken vi alla är en del av. Volvos V-aktmotorer bygger på en avancerad metod för bränsleinsprutning under högre tryck, en vidareutveckling av den elektroniska styrningen av motordriften samt ett smart system för invändig återföring av avgaserna. Egenutvecklade drivlinor, konstruerade för ramstyrda dumprars tuffa krav, ger den styrka, uthållighet och bränsleeffektivitet som behövs för miljövänlig produktion. Som världsledande tillverkare av anläggningsmaskiner bär Volvo ett klart ansvar att se till att våra produkter påverkar miljön minimalt. Här är några åtgärder du själv kan bidra med för att spara miljön och pengar. Det är viktigt att alltid utföra planerad service och underhåll på maskinerna, kontrollera lufttryck och alltid använda Volvos specificerade oljor och originaldelar. Vid körning, anpassa alltid hastigheten så du inte behöver vänta på att lastaren ska hinna lasta färdigt dumpen framför dig. Använd aldrig mer differentialspärrar än nödvändigt. Släpp upp gaspedalen helt när du kör i nedförsbacke. Och slutligen använd retardern för planerad minskning av hastigheten. Alla dessa åtgärder kommer att minska bränsleförbrukningen och därmed spara både miljö och pengar. Var rädd om naturen när du utför service och underhåll. Avtappade oljor och vätskor ska alltid förvaras i lämpliga uppsamlingskärl för att undvika spill. Olja och vissa vätskor kan förstöra miljön om de inte hanteras riktigt. Använda filter ska tömmas på all vätska innan de slängs. Använda batterier ska också hanteras som miljöfarliga. Trasor, handskar och flaskor kan ha rester av oljor och andra miljöfarliga ämnen, så de ska också betraktas som miljöfarligt avfall. Gemensamt för allt miljöfarligt avfall är att det ska överlåtas till en godkänd återvinningsanläggning.